Mm. Som kan åka någon flygsak här på. Battlefield 4. Skitsvårt. Jag liksom hinner inte ens se vart fan de är. Capture flag. Jag har liknande som domination. Looping. Nu måste jag tvärs om. Antiloop. Sådana saker händer också. Man har aldrig död på någon här. Det är vad vi gör med det. Inte proffsen. Det är ju så sinnessjukt det här. Där är uppe någon. Hallå. Nej, det är så jävla svårt. En kill i alla fall. Så jävla CP-start. Fan. Vad händer? Men hallå? Hallå? Och den är där. Ja. Men det fan dör någon i alla fall. Oh, hej, hallå. Ja. Kaboom. Vi ser. Jag dog tre gånger. Jag dödade inte en enda. Tack för mig.